trevligt att se så många här på plats idag. Och det är naturligtvis kul att vara först ut i det här heatet och för dagen också. Idag kommer vi prata om dialys och vi kommer prata om att göra dialys säkrare. Varje vecka omkommer tyvärr statistiskt sett 21 personer när en venål lossnar i samband med en dialysbehandling. Jag heter Pontus Nobreus och är VD på Redcent Medical och jag kommer prata om den här problematiken med venålsutdragningar och hur vi kan lösa det och hur vi kan vara med och rädda liv. Njursjukdomar är ett stort, globalt och växande problem. Och dessvärre är det så att det är väldigt många människor som kommer tappa njurfunktionen helt och hållet. Och då finns det inte så här jättemånga alternativ att tillgå. Det är i princip transplantation eller en livslång dialys som gäller. Det finns närmare 4 miljoner människor som går på dialys världen över idag. Och det absolut vanligaste sättet är så kallad hemodialys, också inom det område som vi arbetar. Och det här kan man bryta ner i antal behandlingar. Då hamnar vi någonstans runt 500 miljoner behandlingar som görs varje år. Så man kan ju säga då att det här är en standardiserad metod. Men det finns risker med dialys. Och en risk är att venålen lossnar. När man gör en dialys så har man en artificiell njure, det vill säga dialysmaskinen, där man pumpar runt blod från patienten som då renas i dialysmaskinen. Och det här gör man under flera timmar och ganska högt blodflöde. Får man då ett läckage, ja, då kan det gå som ni ser på bilden här riktigt illa och till och med leda till dödsfall. Även om det inte blir dödsfall så kan det bli allvarliga komplikationer för patienten. Tyvärr är det så att de här dialysmaskinerna inte riktigt klarar av att hantera det här och stänga ner sig själva. I de flesta fall fungerar det inte särskilt bra. Och det är här vi kommer in på Redsense, där vi har utvecklat ett intelligent larmsystem som kan påkalla uppmärksamhet om vi får ett blodläckage. Vi har tagit fram en unik produkt som bygger på patenterad fiberoptisk teknologi. Vi har i princip en larmenhet där vi skickar ut en ljussignal via en fiberoptisk kabel och längst ut så har vi ett så kallat sensorplåster där vi har spetsen på fibern och det här plåstret sätter vi ovanpå venålen på patientens arm. Får vi då ett blodläckage så innebär det att vi snabbt kan detektera det med den här fiberoptiska signalen och att vi får ett larm från larmenheten som kommer att vara högt och tydligt så man kan påkalla uppmärksamhet till en sjuksköterska eller en annan vårdgivare. Tittar vi närmare på det här systemet så består det av lite olika komponenter. Jag nämnde larmenheten som ni ser här på bilden. Det är en plug and play enhet med en knapp, ska vara väldigt enkel att använda för vårdgivare och patienter. Till det har vi en fiberoptisk kabel där vi då ansluter de här sensorplåsten som ni ser till höger på bilden här. Och här finns det två olika varianter. En variant som man sätter ovanpå venålen, vilket är det vanligaste. Men vi har också utvecklat en variant där man har en katheternål. Och det är viktigt att påpeka, de här sensorplåstren är engångsprodukter. Ett plåster per dialys. Och naturligtvis, larmenheten är ju en flergångsprodukt. Den använder man ju hela tiden. Så vår affärsmodell är ju typ den här rakbladsmodellen som ni känner till. Vi vill ju få ut så många som möjligt av våra larmenheter naturligtvis. Och sen att de används återkommande så det genererar en försäljning som är regelbunden. Så vi får upp lite volymer på de här sensorplåstren. Kan jag också påpeka att vi är den enda FDA-cleared produkt i USA på amerikanska marknaden. Och givetvis är produkten CE-märkt. Vem är då betjänt av den här? Vi tycker att det här ska vara standard of care. Ungefär som när du sätter dig i bilen. Du tar alltid på dig säkerhetsbälte.
Samma sak är med dialys. Det här med venålsutdragning, det kan alltid hända, men man vet aldrig när venålen kan lossna eller man får en incident. Men naturligtvis är det så att vissa patienter är mer i riskgrupper. Och när man gör dialys finns det två varianter. Man kan göra det på klinik eller sjukhus, eller man kan göra det hemma. Gör man det hemma är man på definition i riskgruppen, alltså 100%. Man kanske gör det helt själv, man gör det kanske på natten. Det är inte säkert att man har en partner i närheten. På kliniken har man ändå en liten infrastruktur kring sig med personal. Men där är då ändå bedömningen att ungefär 20% av patienterna är i risk. Jag tänkte vända blickarna västerut, närmare bestämt till USA. Ni som har följt bolaget vet att vi har mestadels av vår försäljning i USA. Närmare bestämt 99% förra året faktiskt. Och i USA finns det drygt 800 000 patienter som har kronisk njursvikt. Det vill säga att de behöver ha någon form av njurterapi. Och det absolut vanligaste är att man går till en klinik. Och det är ungefär 500 000 människor i USA som går till kliniken 3 gånger i veckan. Det finns andra sätt att göra det här, även när det gäller hemodialys, och det gör det hemma. Och det är modaliteten som växer allra snabbast. Ungefär 12 000 patienter som behandlas hemmet idag. Och det är just inom det segmentet som vi för närvarande då har etablerat oss i USA. Vi kan också säga att dialys växer i största allmänhet, men att vi har den absolut största tillväxten på hemdialyssidan. Bryter man ner det här i antal dialyser, cirka 75 miljoner i USA om året. När det gäller Europa, en väldigt mycket mer fragmenterad marknad och olika system, olika länder, olika kostnadsersättningssystem. Och där ligger vi kanske något mindre antalet dialyser totalt. Men om man då summerar det här i marknadspotential, så landar vi, om vi tittar på de här 20% riskpatienter i klinik och 100% hemma, på ungefär 600 miljoner kronors potential då för RedSense i USA. Och något mindre i Europa, det vill säga över 1 miljard totalt. Blickar vi sedan ut världen över betydligt mer, och skulle vi få det som en standard vid alla dialysbehandlingar, då pratar vi en mångmiljard marknad så att säga. Jag nämnde hemdialys innan, och det är väldigt viktigt i USA. Och varför är det så viktigt? Jo, i USA har man stora problem med kostnader för dialys. Det är så att Medicare, som sköter publika sjukvården i USA, spenderar 7% av sin budget på den 1% av populationen som går på dialys. Så det har man adresserat. Men det är också så att när man gör en hemdialys så får man mycket bättre kliniskt resultat. Patienten mår bättre rent medicinskt. Plus naturligtvis, patienten får bättre livskvalitet. Man kan planera när man ska göra sina dialyser, man kan göra det på natten. Man kan köra lite fler dialyser med kortare tider, för att det är mer skonsamt för kroppen också. Så man sparar pengar som patient också, man slipper åka iväg till en klinik, kanske den ligger långt borta. Så det är också en annan faktor. Och även de här dialysoperatörerna sparar pengar på hemdialys. Och det här är ett intresse från myndigheterna att pusha på det här också. Och 2019 kom det en så kallad executive order från dåvarande presidenten i USA. Att år 2025 är målet att 80% av alla nya patienter ska antingen behandlas med transplantation eller hemdialys. Och vi ser samma trend hos de stora operatörerna typ Fresenius, som har också målsättningar rejält rampa upp hemdialys. Jag tänkte det skulle vara intressant att titta lite närmare på värdekedjan i USA. Det finns några stora dialysoperatörer. Marknaden domineras av två bolag, Fresenius och Davita. De har både hemdialys och kliniker.
Sen har vi ett antal andra dialysoperatörer som står för den resterande 20%. Och de här är kunder till oss, framförallt Fresenius och Davita. Vi har ett team i USA som jobbar med de här operatörerna. Och de jobbar också väldigt mycket med andra intressenter här. Det är så när du ska ha hemdialys så behöver du bli tränad som patient. Och då är sjuksköterskan väldigt viktig. Sjuksköterskan ser till också att allting fungerar där hemma. Vi har också att vi har läkare som kommer in i bilden där som ordinerar hemdialys. Vi har dialysteknik och så vidare. Så att vi jobbar ganska brett i USA mot olika intressenter. Sen har vi också hjälp med distributionen. Vi jobbar med två välrenommerade stora företag, Cardinal Health och Henry Schein, som lagerhåller våra produkter. Det innebär att de köper från oss. Vi skickar ofta i större batcher som vi lägger på deras lager och sen beställer då Fresenius Davita från Cardinal och Henry Schein. Ni som har följt bolaget här på sistone har kanske sett nyheten om ett lagförslag i representanthuset i USA som ska stärka upp patientsäkerheten vid hemdialys. Och det innebär i princip att det ska vara obligatoriskt att ha ett alarmsystem när man gör hemdialys. Och det här är såklart väldigt bra för patienterna. Det är också väldigt bra för operatörerna. Och i slutändan blir det väldigt bra för residents naturligtvis. Nu är det här en process. Det ligger i representanthuset. Det ska igenom i senaten innan det hamnar på presidentens bord för signatur. Men det är väldigt spännande att den här processen är igång. Jag är väldigt glada för. Det är ju ett sätt att växa naturligtvis när man får en hjälp av lagstiftning och sedermera också naturligtvis den här kostnadsersättningen som följer med det. Ett annat sätt att växa är ju med nya innovativa produkter. Även ni som följt oss tidigare har kanske talat om klampen då som vi håller på att lansera. Klampen är ett tillbehör till vår alarmenhet som på ett intelligent sätt faktiskt kan stoppa dialysmaskinen om man får ett larm. Den kommunicerar trådlöst med alarmenheten och vid ett alarm så kommer den att trycka åt blodslangen så hårt att dialysmaskinen per definition kommer att stanna. Och det är ju en väldigt viktig del framförallt om man kör hem dialys. För att göra det här så behöver vi ha ett team. Vi har ett excellent team i Sverige som sköter vår kontraktstillverkning, vår logistik, vår produktutveckling, produktvård, ekonomi. Vi har team i USA som sköter försäljningen och kliniska supporten. Samtidigt som vi har en excellent styrelse bakom oss med Patrik Bymer då som styrelseförande, tidigare vd och grundare och bolaget. Och han har också en kompetent styrelse med sig. Skulle jag vilja summera lite här snabbt vad vi prioriterar här närmast nu. Ja, men det är den fortsatta tillväxten inom segmentet för hemdialys i USA. Vi har en stark position och vi kommer att försöka växa ännu mer där. Och det kommer vi att försöka göra med hjälp av lagstiftningen här så småningom. Och då är det viktigt att vi är aktiva och lyfter frågan med venhållsutdragning att det är ett stort problem. Och givetvis ska vi också jobba med aktiviteter för att få klampen godkänd i USA. Samtidigt som vi jobbar vidare med att få den introducerad i Australien och Kanada och en del länder i Europa. Med det sagt så inbjuder jag er till att investera i RedSense och samtidigt vara med och rädda liv. Och jag kommer vara här efter pausen och ni kan komma ut och titta på produkten om ni vill det också. Så, tack för mig! Jag kan ta och klicka den där. Så, absolut. Ja, tack. Hejsan, hej. Tack för en väldigt spännande presentation. Du nämnde ju kort det här lagförslaget som jag själv tycker är väldigt spännande. Kan du berätta mer om lagförslaget och vad det skulle innebära för RedSense om det potentiellt gick igenom? Absolut, ja, men vi tycker det är jättespännande det här lagförslaget. Och
För det första är det väldigt bra för patienterna då, naturligtvis, i första skedet. Det kommer också vara väldigt bra för de här dialysoperatörerna, det vill säga Fresenius Davita. För det, som det är idag så ingår det här inte i den här så kallade reimbursement-bundeln som man har. Utan det får de ta själva. Nu är det så att de ofta använder det här när man kör solo och på natten. För det finns i tillverkarnas guideline, man måste ha ett larmsystem. Men nu kan vi lyfta upp det så att alla kan då på ett enkelt sätt bli bekänt av den här teknologin. Och då Fresenius Davita, om de får kostnadsutsättning, ja, men det är ganska naturligt att du alltid har med det här som en säkerhetsåtgärd. Så självklart, det kan betyda väldigt, väldigt mycket när det blir implementerat. För när det går som ett lagförslag så kommer det också gå till CMS som ska då implementera kostnadsersättningen för ett alarmsystem. Så det. Och en klassisk följdfråga då. Ja. Det blir ju, finns någon uppskattad tidpunkt för när lagstiftningen då kan tänkas godkännas? Ja, det är den här 10 000 kronors frågan. Absolut. Ja, men det är en process det här. Som jag nämnde, vi ska igenom, igenom representanthuset först till att börja med. Och samma process i senaten och sen upp till, på presidentens bord. Och det här är ju politik, det är lite svårt att säga. Jag var i Washington för så länge sedan och har fått lite mer information om hur det här fungerar. Och det brukar vara så att ibland slår man ihop det här tillsammans med andra Medicare-lagar och tar det en gång. Och man skulle kunna tänka sig att det här i första skedet eventuellt skulle kunna ske till hösten, vad jag fick intrycket av. Och sen ska man ju vidare i senaten och så vidare. Men det är jättesvårt att ge en tidsuppskattning, för det handlar om politiska beslut. Och det jag skulle vilja säga egentligen, att det som är bra med det här lagförslaget är att det är så kallat bipartisan. Det vill säga att både från demokrater och republikaner som stöttar det. Det är inte kontroversiellt överhuvudtaget och det kostar inte speciellt mycket om man jämför med andra reformer. Så med det sagt så hoppas vi att det ska gå snabbt, men det är omöjligt i en riktig exakt tidslinje. Mm, jag fattar. Ja. Och ni har ju merparten av er försäljning i USA och inom hemdialys. Mm. Och även om då hemdialys är ett snabbt växande marknad, så är ju klinikmarknaden en större och mer mogen marknad. Och här har ni ett lågt upptag idag, så hur arbetar ni för att även komma in inom detta segment i högre utsträckning? Absolut en relevant fråga. Och då är det så som ni hör där med siffrorna. Det är 500 000 personer som går till kliniken. Och tar vi de här 20% riskpatienterna så är det 100 000. Så det är nästan 10 gånger så många som på hemdialysmarknaden idag. Så självklart är det dit vi vill sikta. Det är där volymerna finns. För att kunna komma dit så måste vi få en kostnadsersättning. Och då är ju första steget, kan vi få in det här på hemdialyssidan, så tror jag man kan använda det som springbräda att ta det vidare också till kliniken. För det är lite så här, man ska betänka, det här är ju business i USA, det här med dialysbehandlingar. För sen är det vita, det är vinstdrivande företag och allt de lägger på liksom extra i tillbehör och som används vid dialysen, det syns ju på bottenlinjen. Så det är klart, får man in en kostnadsersättning där så får det per automatik. Då blir det en helt annan femma ju. Så därför är det så viktigt att kunna få in det för hemdialys och sen kunna jobba vidare mot kliniken också på det sättet. Mm, spännande, tack så mycket. Och vi får ju naturligtvis inte glömma RedSense Clamp då. Ni hade ju nyligen ett 510K pre-submission-möte med FDA för RedSense Clamp. Kan du kort berätta bara vad ni fick för återkoppling? Absolut, det var väldigt, väldigt bra möte. Och det är så när man ska lämna in en 510K-ansökan. Man behöver inte ha det här, du kan lämna in rakt upp och ner. Men det ger ju en möjlighet att få en återkoppling från FDA om sin föreslagna ansökan. Dels när det gäller 510K har man ju något så kallat predicate device, något man jämför sig med. Så där fick vi en bra input. Vi fick också en bra input vad det är för ytterligare tester eller på standard vi behöver visa, så att säga. Vi har ju redan gjort en hel del i samband med CE-märkningsarbetet. Men det kommer ju att tillkomma, de har ju kanske lite andra krav. Så att nu har vi satt oss ner, det var inte så länge som vi hade det, vi går igenom, tittar på kraven som vi fått från dem och vad vi är och ser vad gapet är. Och går igenom hur planen kommer se ut för att ta fram de här uppgifterna, helt enkelt. Så att
det är vägen fram. Ja. Stort tack Pontus och lycka till här framöver. Tack så mycket. Tack för att jag fick vara här. Tack. Tack.